man kan tro att det är bältpest jag dealar med. Men det är det inte. Det är paddelbrädeåkning som alla vill göra nu. Kom ihåg vem som var först. Vad varmt det är. Det råder eldningsförbud. Vi hoppas att alla följer. Himla dåligt stämning om det skulle brinna. Han är havsguden. Jo, det vet jag! Jag säger inte. I raden av badställen sommaren 2018. Det har varit en evig jävla lång bara åka runt och bada sommar för att det var tropisk värme. Så ska vi nu be oss till rötterna av badlivet för min del. Och det är Hawaii-öla. Hur många har varit i Hawaii som är i bordernas sur, tror du? Ingen. Det är gjort för att bada i det och du ska bara bada. Men vattnet är inte nice. Nej, men det är gjort för att du ska bada i det. Hopp i bara, annars är det ingen idé att du är här överhuvudtaget. Du bara åker iväg. Det är så du ser. Och kom in i dag. Thank you.